Brasilien, 43 år har hon blivit. Hon bor i Bonn i Tyskland, men hon representerar Portugal. 17 på OS senast, VM 23-06, EM 16 i Herning 13 och 9 2011. Fyra världscupfinaler, fyra som bäst 2010. Hon är rankad femma i världen just nu, Luciana. Och den här hästen känner vi igen, Winningmood, hingsten som är 14 år. Efter Darko Cassini. Hon visade en ny häst här igår i Grand Prix och också i fredags 150 hoppning där hon var sjua. Var 11 i Grand Prix igår med en ny häst som heter Appestar. Hon var väldigt glad över och fått in i sitt stall. Intressant att se vad Winningmood är i för form. Är hästen på vinnande humör, tror jag. Det är det det betyder. Det är alltid fina när hästen. Får sträcka sig lite. Uff, det var nära. Jag får verkligen jobba. Men ligger kvar. Jag kommer nära där men klarar av det. Bra gjort. Hästarna vill ju från väggen där lite grann och svänga ut över bihindret lite för snabbt. Tre hinder kvar. Vill förstås vara med och kriga i omhoppningen. Ja, och rider bra här. Ja, snyggt ridet. Vi får en sjätte nolla. Portugisiskan Luciana Diniz. Tog det lugnt, ingen stress. Men klarar ända tiden med nästan 4 sekunder. Angelica Augustsson nu på 7:e plats. Luciana Diniz från Portugal är världsfemma på sin Winningmood. Tänk att de här får vi se på Stockholm Horse Show. Ja. Top 10. Härligt. Som vi sänder i Sveriges Television. Se om hon kan matcha tiden. Sätter upp en bra galopp från början. Oh, vilken tur, både fram och bakbom. Oh, kommer på ett stort läge. Lite lurigt in där mot väggen. Ah, hästen försöker verkligen. Vi kan själva titta på klockan i tid. Tid att slå, 37-72. Går upp, går lite rakt in. Jag ser vad hon rider snabbare till sista hindret än Marcus Ening, men det räcker inte. Blankt ger en andra plats efter Marcus Enings 37-72, men före Gerrit Ulrikssons 39-64. 1 Tyskland, 2 Portugal, 3 Norge. 4 Grekland, 5 Brasilien. En skaplig blandning av nationaliteter här i världscuppremiären.